kör vi vidare. Jag mår inte så bra idag, så det kommer nog inte prata så mycket. Föredraget om jag sover, det var jag ändrade på. Jag sparar det här nere. Framförallt armor, den behöver jag inte nu. Var det här jag började? Nej. Fick. Den hade jag kanske inte heller behövt ta. Okej, nu har jag redan mycket. Slösa ammo redan är ju nu. Det var ju förhållandevis smärtfritt. Hundra procent. Jag tror inte ens det var någon secret. Funderar den på något jävla sätt. Där är ju knappar där. Det var så man skulle göra. Fastnar mycket i detta spelet.
Wäre jetzt noch gut. Så är vi lite försiktiga nu. Vi springer in i en vägg medan vi skjuter. Det är ju så onödigt. Man har inte missat dem ofta jag fastnar. Det lär väl ingen trappa in. Läskiga ljud. Kunde jag göra innan? Känns som en kommer att fucka mig där. Jag vet inte vad jag sparar när jag bara kör. Thank you.
Jag sänkte kanske. Det är jättesvårt att gå runt den här. Energy cells vill jag ju ha. Var det här jag kom in ifrån? Ja, det var det. Just det. Det är säkert någon knapp här på den här sidan också. Nej, det är samma knapp jag tryckte på kanske. Som att någonting öppnades där. Det låter längre bort nu. Det låter härifrån. Nej, det fattar jag inte riktigt. Tillbaka till det gula. Ska vi prova att hoppa ner då? Ja, det var det man skulle göra. Det fattar jag inte riktigt. Också en hyfsat behaglig bana. Nu kör vi vidare. Sådana roliga spans alltid. Jag vill inte spara över den för att jag vill kunna spela Cyber Demon igen. Oj.
sätet från vänster. Den har lös. Oh fuck. Om jag inte minns helt fel nu, och detta kanske är en lite svår referens. Om jag inte minns helt fel så finns det någon slags version av denna banan i Doom 2016. Den känns bekant därifrån nämligen. Alltså något liknande denna. Inte exakt. Jag vet inte riktigt. Jag kan inte riktigt svara på varför, men de som har spelat det spel kanske vet vad jag menar. Chicken save. Den här banan är jätterörig. Jag tror jag behöver komma in där. Jag kan ju inte avgöra var fan man har varit när det är så här rörigt. Den är ju trevlig. Shit. Tror jag så att jag hoppar ner. Se mig omkring. Jag såg att det var en teleport. Se vad jag hamnar. Secret. Banan suger. Jag kollar walkthrough. Fuck it.
vet jag på inte vad jag ska. Vi säger vad då. Jag fattar inte riktigt, vad fan är det den öppna? Där. Det har jag öppnat upp här. Vad är det då?
Ja, inte så mycket glädje av den. Save då. Det är inte skittydligt vad som ändras. Det ska vara gul och röd. Ja, har jag också valt. Prova att gå tillbaka igen. Ja, jag har inte kunnat gå igenom. Nej, då måste jag väl tillbaka där igen. I guess, vad var det? Skiter det. Här ska man gå ifrån. Kommer inte ut igen. Jo, det gjorde man tydligen. Okej, men här. Ja, här har jag inte kunnat gå in. Okej. Är den nu? Nej, jag måste ha missat den innan. Det måste ju vara där det var gul och röd nyckel. Länge. Var inte där. Ja. Jag kör chick and save här innan. Den banan var fruktansvärd. Riktigt jävla tråkig. Ja, skönt att vara klar med den. Nästa heter Burnt Offerings, precis som en väldigt bra testamentlåt. Så det finns hopp om det. Det var allt för idag.